Vem är världens starkaste man? Det är en fråga som engagerar stora delar av världen, men här hemma är tyngdlyftning inte längre något som intresserar publik och journalister särskilt mycket. Du, Rick, hur lång tid tar det egentligen från det att tyngdlyften tar tag i stången och han får upp den så att säga? Ja, det går mycket fort. Det tar under en sekund. Trots att de är så stora killarna så är de otroligt snabba. Men i mitten på 70-talet var det annorlunda. Styrkelyft och tyngdlyftning var mycket populära sporter i Sverige. Allt detta var innan dopingskandalerna. Här kommer han. Den stora stjärnan hette Lennart Hoa Hoa Dahlgren. Alla ville höra honom skrika. I OS i Montreal fick han i särklass mest uppmärksamhet av alla deltagare, trots att han bara blev 11. Tysk TV gjorde ett specialprogram om hans vrålande och svenskarna var också fascinerade. Så känner han efter ordentligt tag och så suger han i fint drag och nu gäller det att komma upp fort. Klart för själva stöten. Ja! Han håller och får det godkänt. Och är svensk mästare. Du firar det här med svenska mästerskapet. Det kommer du dricka massor av mjölk nu. Ja, jag får se. Just nu är jag rätt färdig faktiskt. Fan, jag tar ut mycket. Oh. Han lyfter 8 ton på träning varje dag. Han jobbar bara halvtid för att hinna med träningen och han sover 10 timmar om natten. Hur mycket mat går åt för dig när du ska hålla dig i form? Ja, jag brukar dricka 5 liter mjölk om dagen. Går väl åt rätt mycket krubb. Ja, styrkelyft och tyngdlyftning är inte samma sak, men det finns många likheter. Lennart Dahlgren till exempel, Hoa Hoa kallad, tävlande för Stockholms AK. Hans och de andra styrkelyftarnas koncentrationsakter känns igen från tyngdlyftningen. Liksom de adrenalinproducerande vrålen à la Tarzan. Och vikterna och stången. Och så förstås den lilla sniffen ur ammoniakflaskan. Men lyftuppgifterna är inte som i tyngdlyftning. Hoa Hoa ska här med 260 kilo på nacken göra en djup knäböjning. Ja! Kom igen. Lugn nu, lugn.